Då ska jag gå igenom andra grads funktioner nu. Andra grads funktioner. Vad är detta? Jo, jag vill skruva tillbaka tiden lite till kapitel 1. Då fick du en ekvation typ så här. Y är lika med 3x minus 2. Och den är skriven på den här. Y är lika med kx plus m som du säkert kan nu. Det är den allmänna ekvationen, formen för en linje. En linje är detta nu. Y är lika med 3x minus 2. Då kommer du säkert ihåg. Nu ritar jag ett koordinatsystem jätteslarvigt här, men det är bara för att du ska få se hur jag menar. Y uppåt och x åt sidan. 3x minus 2. Ja, vi har minus 2 här. Så den ska ju gå där igenom någonstans. Och sen lutningen är ju 3. Ja. Så, det är en linje. Men nu ska vi gå in på andra gradsfunktioner här. Och den allmänna andra gradsfunktionen, formen ser ut så här. F av x, a x upphöjt till 2 plus bx plus c. Alltså nu är den x2-term här. X upphöjt till 2 menas det. Och om vi ritar de här en andra gradsfunktion så kommer det inte längre vara en linje. Utan nu kommer den se ut så här på något sätt. En glad gubbe, men det kan också vara så att det är en ledsen gubbe så här. Och då finns det ju massa olika roliga saker att räkna på. Vi ska bland annat lära oss räkna, det har du gjort redan förresten. Nollställena, vart skär den x-axeln? Vi vill också veta, vad är den som högst? Alltså vilket max eller minpunkt säger man? Om den är en glad gubbe, då är den minpunkt. Eller minimipunkt. Om den är ledsen gubben, då är den maximipunkt. Alltså ett max här uppe. Och här är ju ett min. Det kommer ifrån att det går ju, blir ju, ju längre ner på koordinataxeln här på y, ju mindre blir det ju. Alltså ju mindre tal blir det. Medan om den går uppåt, så kommer den ju hela tiden, då kommer det bli så stort tal som möjligt. För då, den här axeln går ju hur långt upp som helst. Och då har vi alltså då en, precis som jag sa, att om den är öppen uppåt, alltså är andra gradsekvationen glad så. Då har det en minimipunkt. Och A, alltså det innan x2, det ska alltid vara större än 0. Det får alltså bara vara positiva tal som ska stå framför x2-termen. Då kan du direkt se om den är glad eller om den är ledsen. För är den ledsen, då ser den ut så här, sa jag ju. Och då har den en maximipunkt. Och då är ju alltså A mindre än 0. Då är det alltså ett negativt tal. Om jag till exempel har en funktion som ser ut så här. 3x2 plus 4x plus 3. Är det en minimipunkt eller är det en maximipunkt? Kommer den se ut så här? Eller kommer den se ut så här? Först kan vi säga att okej, den har en x2-term här. Så det är en andra gradare. Det är ingen linje. Då hade det bara varit x i så fall. Så det här är en andra gradare. Den har ett leende kan vi säga. Och är A, alltså det är det framför x-et här, x2-termen. Är den större eller mindre än 0? Den är större än 0. Alltså en trea är det ju. Så denna kommer vara en minimipunkt. Alltså den kommer se ut så här, den kurvan. Innan du har börjat rita den alltså, så kan du säga hur den ser ut. Bara genom att titta här på.
Okej, jag hoppas det här kommer hjälpa dig. Tack.